kameran killen. Tjenare Boberg. Hej och välkomna till årets vlogg. Hej. Exakt, årets vlogg. Ja. Vi har inte haft någon innan. Så vi ska ha nu. Ja, nu säger årets. Jag menar veckans. Vad håller vi på med då, Steven? Jo, vi pratar om att kamerakillen är nyklippt och du är inte nyklippt. Mm. De här grejerna får du prata om själv, tror jag. Ja. Var är de? Svart ska det bli i alla fall. Bompa, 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 bompa. Kom inte ihåg. Du är trailer. Det är fel tid. Trailen. Kör vi en stege. Maximilian sa att han skulle måla den här. På en dag skulle han måla ovansidan. Och en andra dag skulle han måla. Åh, nej. Ja, ja. Då sa jag så här, du kan kapa den hela tiden. Då sa Steven så här, genom att lägga ner en dag på att bygga stödben. Stödben, de här. Då sa Steven så här, jag kan göra det här dubbel så kommer du för dig. Jag ställer den så här så kan ju du krypa under den och vacka den först och sen ställer du. Vet du vad ducka är för någonting? Ja. Det är som hur många lingon finns i världen när de stannar bussen och polisen kommer. Ducka! Ja, ja. Nej, men PPS-koppen är ju grym för det här tillfället. Vad gör PPS-koppen med det här? Nu går jag måla överallt. Han suger ett vakuum i koppen ju. Han drar ihop sig så du kan ju vända på sprutan upp och ner och vilket tal som helst. Så kommer ändå färg och rinner inte ut. Inte en droppe ute. Så jag kan stoppa händer under den här och måla. Men du, då får du nästan säga till för det. Ja. PPS-koppen. Inte nog att jag ska stå här och toppa ändå också. Det var inga problem. Nej, men PPS-koppen är grym med så här tillfället. Då kan du inte klaga på, fan här kommer jag inte åt för min mun tog i här eller? Nej. Nej. Men det är klarlacken då. Hur får du hitta på klarlacken upp och ner? Ja. Man får väl gå på känsla. Känsla för feeling. Pring! Lycka till! Tack. Det är bra att det är en ny teknisk mumbo-jumbo som ingen förstår. Det här är en PPS-kopp som man har färgen i. Och den stoppar du i en hylsa. Stoppar dit ett filter som filtrerar färgen. Så har han såp på rutan. Sen eftersom du målar så åker den här ihop. Så det blir ingenting kvar. Allt används. Det är en PPS-kopp. För de som inte förstår vad de här dalmasarna pratar om. Men det är en rätt simpel grej, men den är väldigt bra. Ja. Den behövs. Den är rätt simpel, jag kan förklara exakt. Utan att krångla till. Nej, men jag ska förklara hur plasten är tillverkad. Ja, precis. Spåra inte ur för mycket. Det går att göra på ett enklare sätt. 32 minuter om PPS fungerar. 32 minuter om PPSens ursprung. Ja. Men vi håller på med lite Ols-grejer. Ols. Vad är det, 3 veckor kvar? Är det inte med? Nej, nu är det fan. Jag håller på klätt hela kvällen. Så det blir riktigt fanskuff. Sen nu är backspeglarna är ju 3D-printade. Jag skulle vilja ha fräst, alltså i framtiden så blir det ju fräst aluminium. Så den här prototypen. Men då har vi ju då kamerorna, T60-kamerorna. Så nu blir de här svarta som blir fälgcentrumen. Mattsvart. Matt svarta blir det som färgarna, exakt. Ekonomin spricker om jag kör frästa. Men det har jag ju inte gjort redan nu. Så att... Har du en budget för det där bygget alltså? Nej. Nej, men det är fullt dyrt att bygga raggarbil. Ja. Det kan man ju bara säga. Ja. Lite printare, brylar, lite plastbitar som ska vara svarta. Halva dörren. Här ska ju vara den där BMW-fickan utanpå. Och då blir det ju samma färgnyans som övriga inredningen. Men det här ska vara svart bara för att det här i fickan ska inte synas så mycket. Då lägger vi det svart. Eller hur, Jonas? Yes. Jonas ska måla lite. Nu ska vi till och måla. Kul. Nu blir det detaljer. Kul. Det här blir tufft. Det är väl riktigt jävla skitfränt. Vi får se sen, jag ska säga till när de är tvåfärgad. Ja. Precis, så nu målar du svart då, och så kör vi brunt uppåt som inredning och sen lägger vi klarlack hela tiden. Ja. Eller sheeten. Matt klarlack. Nu kör vi! Super! Elmia börjar närma sig med stormsteg. Det är bara några veckor kvar nu. Så att vi börjar, vi ska ju ha 6 bilar i montern.
Så att vi har börjat avverka, ta hjälp av Kostas. Så Kostas kommer att följa med oss nu som våran ponerkille. Vår goda män som har blivit. Så att vi har hittat varandra rätt så bra och vilka produkter han har jobbat med Sonax förut. Och kan känna på de produkter som vi samarbetar med. Och det är väl där vi har hittat varandra som bäst. Att han har jobbat i de produkterna som vi samarbetar med. Så att Kostas kommer att vara vår högra hand till polerhjälp och putsa av bilen så att de är fräscha och fina inför Elmia. Nu har vi fått in Hasses bil då, så att det är en bil som vi har bara stått bakom lackeringen. Så att Hasse själv har monterat ihop bilen och satt alla grejer på plats. Så att nu var det väl en tendens till en liten rinning här på dörren som jag har våtslipat och tagit bort. Och sen är det väl lite små grejer, sen ska hela bilen poleras av och putsas upp det, så att vi kan stå bakom en lackering. Vad vi kan åstadkomma här. Så då är det tack vare Kostas som sätter den sista touchen. Alla defekt. Ja, det är grymt. Jättemycket bokstäver. Här, även en dyslektiker som jag kan skriva vad jag vill nu. Jag är imponerad kunder det kommer att bli när jag skriver någonting annat. För nu har jag så många bokstäver så att jag kan skriva vad jag vill. Snart är det några borta också. Hur fan många en ska det här? Pilla fan. Ja, men det här var lite intressant. Ja, nu har jag kommit av mig. Jag är nog i att jag har dyslexi och sen ska jag hålla på med det här. Så här det ska bli. X-class performance. Så här ska det bli. Så då får jag en liten vuntvis. Och just den här bilen är det ju 6 hjul på. Vanligtvis när jag monterar såna här grejer, då är det bara 4 hjul. Inte alls jäkligt roligt med 4 hjul. Nu är det 6 hjul. Ännu roligare. Nej, men så då får man pyssla ihop det först och främst och veta var det ska stå på däckarna. Och sen så får man med från däckdesign som vi har beställt därifrån. Då. Hur vi går tillväga. Att vi ska tvätta däckarna noggrant, att vi ska slipa av dem. Det är ju som ett gummimaterial där också. Sen så får vi typ en bulkling. Vad ser fan med det här? Superlim. Nu ska vi limma på de här bokstäverna utanpå däcket. För att kunden vill ha en mer racingare känsla på bilen. Valt det här att han vill ha textdäck på textdäck. På däcken. Textdäck. Nej. Text. Däck. Text. Text. Det blir säkert bra. Det var en lång dag idag. Det kan inte vara som alla andra. Döda fiskar följer bara ström. Jag skriver exakt vad jag vill på de här däcken. Mm. Sen får kunden och alla andra synpunkter, absolut. Igår, då var jag ute på en lite längre tur i den här bilen. Hur var det då? Ja, gick jävligt bra. Gjorde det? Ja. Den fungerar riktigt gott. Det är Ludvika. Ja, till Ludvika gjorde bromstest på och det gick också klockrent. Skönt. Full last bakpå så... Och lite intressant tyckte jag till att börja med, men... Nej, det gick jävligt bra. Så det var många stenar som släppte nu. Ja. Fan. Ja. Nu så, är på G. Ja. Här är Leon. Vem? August. 32 år. Praktikant.
Hej. Hej. Jag ber till spackelgudarna, så är det. Ja. Det är samma gör då. Ja. Man sitter på knä, vickis ner. Men fy fan vad bra det blir. Jag ser det. Ja. Det där var inte bra, men det kan jag rädda. Kan man undra varför jag spacklar med så här breda spackel. Undrar du det? Mm. Det blir mycket bättre då. Istället för att få alla de här jävla ränderna när man drar med en liten spade som du ska försöka få bort sen, så är de ju liksom borta redan. Inte att fram till och med 31 mars när ni handlar någonting ur våran webbutik så har ni chansen att vinna 2 biljetter till Elmia. Och vinnaren kommer att presenteras på Facebook och Instagram och biljetterna skickas per post. Kom igen, vem har tävlat?